Ja, det är en fantastisk match vi spelar. Menar, vi går ut bra, börjar första bra, gör andra bra och tredje bra. Så det är en perfekt match. Framförallt andra? Ja, andra är en fantastisk period. Vi trummar på bra, vi låter benen gå och gör det vi ska. Då blir det bra också. Och du körde på som bara den? Ja, det kör på. Ja, det är jag spelar mitt spel. Så det gäller att trampa hela tiden. Hur många gånger proppade du Linus Klasen? Ja, jag vet inte, jag hade nog någon i början och någon där i andra. Så det kände att jag körde efter honom. Men du, ta det här och ta oss igenom den här säsongen lite snabbt för dig nu alltså. Första kedjan idag, men ja, vad är det som har hänt? Ja, det har varit en utveckling. Jag menar, spelar med fantastiska spelare hela tiden. Det är en bra omgivning. Så utvecklingen den går uppåt och det är det som händer. Det är utveckling hela tiden.